Vad ska stå istället för kvadraten och den här triangeln? Och här handlar det om då den första kvadreringsregeln eftersom det står plustecken här. Och första kvadreringsregeln, då, då får jag då y i kvadrat. Det är den termen. Och det här blir ju triangeln i kvadrat ska bli 25. Så den här triangeln måste ju då vara en femma. För 5 fem uppåt till två är 25. Så här står det en femma. Och den här mittersta termen får jag ju om jag tar 2 gånger 5 som är 10 gånger y. Så den här kvadraten som nästan ser ut som en rektangel nu, det är då 10 stycken y ska det stå där.